En av de många, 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 många tillämpningar av procent är i ekonomi, i samhällsvetenskap, i naturvetenskap. Men den som vi ska gå igenom här nu är någonting att göra med ekonomi. Därför att det berör oss allihopa. Det är privat ekonomi kan det vara. Till exempel om du lånar pengar måste du betala ränta. Men om kanske pappa och mamma som du ska låna pengar till så kanske du behöver inte. Men om det är banken eller en finansinstitut eller någon de som lånar ut pengar så måste du betala ränta. Alltså därför att du har lånat pengar. Det beror på, räntan beror på hur mycket du får låna och hur mycket de ger för ränta. Räntesats. Räntesatsen är mycket, mycket, mycket olika. Till exempel sms-lån är mycket dyrare än banklån till exempel. Och hela tiden är det per år de säger. Så det kan hända att från det, vi har räknat med mina elever någon gång, att det kan hända 300% räntesats. Det är jättemycket. Per år alltså. Men även när du lånar ut pengar, då får du också en låningsränta. Till exempel om du köper en eller öppnar en fond till en bank eller räntekonto, då får du också ränta från dem. Så det är när du lånar, du får betala. När du lånar ut, då får du inlåningsränta då från den som du har lånat ut pengar. Och det här är exakt samma. Hur stor är årsräntan om du lånar 30 000 och räntesatsen är 6%? Kanske just nu har du olika namn nu. Men om man tittar på den här då. Räntesatsen är andelen och 30 000 är lånet då eller hela. Så för att räkna det hela är det delen hela tiden räntesatsen. Jag skriver räntesatsen, årsräntan. Jag skriver stort R ibland. Så får jag den här i decimal, 0,06, multiplicerar med det hela, då får jag 1800 kronor. Den här är dyr redan, på ett år, det är bara 330 000. Tänk om du ska låna 3 miljoner, då måste du betala jättemycket per år. Bolån i Sverige tror jag handlar bara om 3% per år. Det blir lite billigare, men husbil kanske, eller bil kanske det är lite dyrare. Så det beror på vad du lånar. Även television till exempel, det kan vara dyr också. Dyra för om du vet inte hur man räknar räntan då. Så kom ihåg att räntan är hur mycket du betalar tillbaka när du lånar pengar. Och räntesatsen är hela tiden 1%. Hur man räknar räntan är räntesatsen multiplicerar med kapitalet då, eller lånet. Då får man en årsränta.